Välkommen till detta escape room. Du har nu, tillsammans med de andra i ditt lag, blivit inlåsta i detta rum. Först när ni har löst alla uppgifter som ni får av mig kan ni lämna rummet. Men när ni väl lämnar rummet kommer ni ha fått med er en kod som kommer ge er ofattbara rikedomar. Men det finns några regler som ni måste följa. Ni får inte ta hjälp av någon utanför detta rum. Ni får inte använda er av några datorer, mobiltelefoner eller surfplattor förutom denna ni tittar på just nu. Allt ni behöver för att lösa uppgifterna går att finna i detta rum. Det finns också en begränsad mängd tid för er att lösa alla uppgifter. Tiden ni har på er för just detta rum ser du längst ner på sidan. Med detta önskar jag er lycka till!